Sockerstekta potatisar. Jag ska hyra hästar till dig på somrarna. Jag ska ta dig på badturer. Och när vi åker hem i bilen ska jag hänga ut mina kalsonger på tår på backspegeln. När jag blir av med körkortet ska jag ta med dig på en hisnande bilfärd i skogarna på Österlen. Jag ska gå på alla kvartssamtal och till och med skriva en lista med flera punkter om hur jag tror att du vill att jag ska vara som pappa. Jag ska viga mitt liv åt nykterhet så att vi kan vara tillsammans. Jag ska betala ditt körkort och övningsköra med dig. Kanske somnar jag i passagerarsätet en stund. Och om vi passerar en bilfirma så ska jag be dig göra en högst olaglig utsväng så jag kan titta på bilar. När du krackelerar ska jag finnas där för dig och betala alla dina terapitimmar. Jag ska även komma över min nyfikenhet och inte be dig berätta vad du pratat om. Jag ska ta med dig på resor och inte klaga över att du tillbringar största tiden med att skriva brev till din nya pojkvän. Jag ska alltid minnas var jag var när din man ringde och talade om att jag har blivit mobbad. Jag ska stötta dig till 1000% i dina livsval, men aldrig svika dig genom att bara säga det du vill höra. Jag ska hissa den största respekt och tacksamhet till din mor, som tog så väl hand om dig när jag själv inte kunde. Jag ska låta dig veta genom allt jag är och allt jag gör att jag älskar dig. Jag ska göra dig stolt över att ha mig som pappa. Tack för mig. Ja, tack.
det var vackert. Blev det bra utan blixten? Ja, det blev fint. Det är så noga att det blev bra.